typ så här religion och Gud som hon höll på att lära mig hela tiden. Jag tyckte inte heller det var bra. Mm. För då höll hon på att snacka om typ så här, ja, Gud och han dödade honom och alla som inte är snälla kommer dö. Men vad snackar du om? Skämtar du med mig? Nej, det var ju allt vi mormor. Gjorde. Nej, men det var ju mormor, ja, som gjorde. Vi, hur ofta läste vi Bibeln? Men jätteofta när jag skulle gå lägga mig. Nej, vi sa Gud som har väl barnen kärlek. Och så satt jag och så här bad till Gud hela tiden varje natt. Ja, Gud snälla, låt mig komma till... Så var det visst. Nej, men det är så. Så jag satt på knäna varje natt och nej, bara vi satt inte på knä. Jo, det gjorde var jag. Du överdriven. Nej. Du fick en barnbok som handlar om Gud och Jesus av din mormor. Barnbok? Den, det var ju såhär blod och mord. Ja, men det boken. Är ju det en barnbok också. Ja, men alltså, det var ju inga så här gulliga figurer. Det var ju så här riktiga ritningar på personer, ja, som såg verkliga ut. Som hade stått och mördat varandra. Nej, liksom. Sluta. Ska vi hämta boken? Mm, visa mig alla mord och grejer. Här har vi första mordet. Ja, men det var väl inte så... Ja, jag vet inte. Nej, det är inte så farligt. För en femåring att sitta och läsa. Och sen har vi mord nummer nej, två. Men gud, det var kanske ganska brutalt. Titta, som den här killen. Vad hette han nu igen? Jag vet inte. Så han var beredd att döda sin son. Och står han där med en kniv och ska skära halsen av sonen. Här är en kille utan en arm. Men han var spetälsk tydligen. Det var inget mord. I get the picture. Att den kanske inte var så barnvänlig för sig. Nej. Men du, nu går vi ut och rensa upp här. Hjälper du inte till så kommer du inte komma till Gud sen när du dör. Men,